Välkommen till Aktiespararna. Jag står här med Linda Wikström. Hon jobbar mycket som moderator runt om i landet och även som budskapscoach. Och vi ska prata lite grann med henne vilka olika tips som hon kan förmedla till de som presenterar på Aktiespararnas event. Ja, Linda, vad har du för tips nu att komma med om ett VD vill lyfta sin presentation? Jo, det ska jag säga. Till att börja med så finns det ett antal väldigt ganska vanliga misstag som är så lätt att få bort och därmed lyfta presentationen ett rejält snäpp. Och det finns, jag tänkte ta upp ett par sådana exempel som man kan se i presentationer. Ett ganska vanligt, det är en vd som backar. Den backande vdn brukar säga. Någon som liksom vill smälta in så här i väggen helst. Det ger inte ett intryck av en stark, det inger inte förtroende på samma sätt som en vd som tar några steg framåt och som också etablerar ögonkontakt med publiken. Ett annat ganska vanligt misstag som jag kan säga ibland, det kallar jag för förminskningen. Mm. Och då har vi en vd som kommer in och säger och tack så hemskt mycket för att ni ville komma hit idag fast det är så fint väder. Jag tänkte prata lite grann om mitt lilla bolag här och vad vi pysslar om på dagarna. Du ska inte ta ner ditt bolag så, utan time to shine. Var stolt och visa vad bolaget kan och gå inte in på att det är ett litet bolag. Mm. Rak och rät i ryggen med andra ord. Det tycker jag. Mm. Vad är viktigast att tänka på då om man som bolag har ett case och man vill presentera ett investerarcase? Mm, då ska man göra precis just det. Man ska inte dra presentationen som man kanske drog nere på branschmässan där det satt professorer eller forskare eller ingenjörer i publiken. Mm. Utan man ska fokusera på vad investerarna vill veta. Man ska lägga tid på att förklara hur bolagets forskning eller hur utvecklingen skapar tillväxtmöjligheter och hur man skapar aktieägarvänlighet genom att bygga bolaget. En annan viktig sak är översälj inte. Mm. För att det kanske känns kul första gången, men det där avslöjas väldigt snabbt av marknaden. Alltså fokusera på att ge tillräcklig information så att folk kan själva dra sina slutsatser istället för att göra det åt dem. Absolut, visa att du tror på ditt bolag. Visa att du har en plan för att hur du ska ta det framåt. Men kräng inte aktien. Mm. På vilket sätt menar du att man ska presentera bolaget då? Ja, man ska, som jag sa, man ska inte dra slutsatsen utan man ska presentera vad investerarna vill veta för att ta sina egna beslut. Mm. Därför att om du är för översäljig och marknaden börjar förstå det här, då kan det ju leda få tråkiga konsekvenser. Bland annat om du sen i ett läge har en bra nyhet som du vill kommunicera ut. Mm. Då kommer ju marknaden inte att våga tro på den. Utan du får inte tillräcklig utväxling på en bra nyhet som du annars hade kunnat få. Vilka är de vanligaste frågorna som du tycker att ett bolag alltid ska kunna svara på? Jag skulle säga att jag skräddarsyr nog mina frågor till respektive bolag. Men ett generellt område, om man säger, att jag möter ju ofta tillväxtbolag som ofta är ute och ber marknaden om nya pengar. Och där skulle jag säga att det är väldigt viktigt att bolaget har en gedigen förklaring till hur ska man använda det här kapitaltillskottet. Hur har man kommit fram till just det här beloppet? Mm. Och man kan också lyfta fram att hur man har jobbat för att hålla emissionskostnaderna nere. Allt sånt som skapar aktieägarvänlighet kan man se till att ta upp på ett tydligt sätt. Mm. Och om man får göra en personlig reflektion så ska jag säga en sak som jag inte gillar också. Det är när jag får tala om för bolaget hur många emissioner de har gjort för att vdn inte har koll på det. Alltså, det ger ett väldigt vårdslöst intryck kan jag tycka. Man ska veta hur många emissioner man har gjort. Mm. Därför att, det tycker du att man verkligen bör ha koll på? Det tycker jag att man bör ha koll på, ja. Något mer? Så jag tycker att man måste kunna ge raka, enkla svar på såna här även svåra frågor. Till exempel om du har ett life science-bolag.
Du kan säga så här, ni har en läkemedelskandidat som ni har jobbat och forskat med här i 10 år. När kommer den till marknaden? Ta då tillfället i akt och skissa på alternativa scenarion och vilka milstolpar som ni måste passera för att nå marknaden, istället för att bara säga att det går inte att svara på, utan ge en bild av vart ni är på väg. Mm. Om man är lite osäker, Linda, på hur man ska disponera sin presentation. Oftast har ju ett bolag 20 minuter på sig att disponera. Ja, hur lägger man upp en bra disposition, tycker du? Ett bra föredrag? 20 minuter kan kännas väldigt långt om en vd bara står och vevar på med slide efter slide, så att säga. Så att man ska vara noga med att man disponerar sin tid i block eller kapitel, kan man säga, där man ger varje kapitel en tydlig rubrik. Så att, och man ska också fundera ut att man har ett mindre antal, kanske ett par, tre stycken bara kunskaper om bolaget som man absolut vill att publiken ska få med sig när de här 20 minuterna är över, istället för att man drar bolaget A till Ö där allting framstår som lika viktigt. Bra. Men det allra viktigaste, vet du vad det är? Nej, berätta. Ja, det tror jag att du känner igen dig faktiskt. För det är ju hur vdn inleder. Mm. Det är där man etablerar en kontakt. First impression, last. Och en vd ska vara väldigt omsorgsfull. Han ska nagla sin inledning snabbt och på ett välformulerat sätt berätta vad gör bolaget och ge en kort hint om vad investeringscaset är. Mm. Och vet du varför det är viktigt? Nej. Jag vet inte hur du tänker när du investerar, men jag tror att i stort sett alla investerare, i alla fall långsiktiga investerare, fattar man inte vad ett bolag gör, då investerar man inte. Klokt. Klokt, jag håller med dig om det. Tack. Stort tack, Linda Wikström, moderator och jobbar mycket för Aktiespararna och även andra aktörer. Det stämmer. Tack, Lars. Tack. Och Lars Håkansson heter jag, kommer från Aktiespararna Event. Tack.